Efter 30 år så återvänder Jonas Gardell till sin gamla hemmascen Intiman vid Odenplan i Stockholm. Den nyskrivna monologen heter Man får inte leva om sitt liv. Det är det som är själva grejen. Varmt välkommen hit, Jonas. Tack så mycket. Intiman igen alltså efter 30 år. Det är lite häftigt. Jag var där. Jag var ju den första komikern som gjorde arenor och konserthus. Men sen kom jag på en dag när jag var faktiskt den första svenska ståuppkomikern som fick göra show på så här, de klassiska privatteaterna. Du var pionjär. Ja, lite grann. Och jag fyllde 30 på den scenen och jag tyckte jag var fyllde gammal. Och nu är jag tillbaka på samma scen och ska fylla 60. Ja. Vad hände? En finstämd kväll med Jonas Gardell. Ja, blir det nu. Och jag har köpt en ny glittertröja. Jag tänkte, det finns inget som helst idé med mig att jag ska åldras med värdighet. Nej, ja, jag har kört på bara. Ja. Jag tycker det är så här, vidunderligt roligt att leva, men också lite löjligt och lite allt möjligt. Så att det, jag kör på det. Men är det nostalgiskt då att återvända till Intiman? Nej, men däremot så blir det ändå lite sammanfattande. Det går inte att tänka, vem var jag? Låta bli att tänka, vem var jag då, vem är jag nu? För saker har ju hänt. Det bara som jag kom på häromdagen när jag satt och skrev att var på Intiman jag drog mitt första markskämt. Se där, ja, hur lät han hade, det? Jag förhandlade just slagit igenom. Ingen visste vem man var innan. Och sen dess har jag dragit markskämt i alla föreställningar. Min första markskämt, han hade gjort en tv-serie som hette Mark och hans vänner. Han satt på en kulle med matt och jag vet inte om du kommer ihåg det. Och jag sa, Mark, ni vet han, bögen på högen. Det var inte så roligt. Men det var, vi var väl enklare människor då och fick skratt på sånt. Skrattade Mark? Ja, det har han faktiskt gjort hela tiden. Ja. Och vi har ju byggt vår relation väldigt, väldigt mycket på skratt. Så att vi har skrattat oss igenom 37 år som det är nu. Men så det är häftigt att vara kvar, tillbaka på Intiman. Men om du ändå ska jämföra den Jonas var då och du, den som står där, kommer stå på scen i höst på Intiman nu. Ja. Om du ska analysera dig själv. Jag tänker också att det var helt andra tider. Berlinmuren hade fallit precis då. Östeuropa var fritt. Ryssland, Sovjet hade roligt. Ryssland vill ha Eurovision och McDonalds. Och vi behöver aldrig mer frukta Ryssland, ropade vi. Och det var ju lite naivt av oss. Men vi trodde då att allt bara skulle bli bättre och bättre. Och här är vi nu i en värld där vi liksom undrar vad fan var det som hände. Och det är en stor skillnad. Men också en stor skillnad att då fick Mark och jag överhuvudtaget inte... vi fick inte ens parter registrera oss ännu. Vi fick vara sambos lite på nåder och hade vi bara fått vara i 5-6 år. Och nu får vi vara gifta, om vi nu är det. Ja, hur står det till med den saken egentligen? Ni har separerat men är fortfarande gifta. Ja... Det är så konstigt. Jag är lika chockad som du. Och i början tänkte jag så här, hjälp, jag är 60 år och ensam. Jag kommer åldras ensam, dö ensam. Katterna kommer hinna äta på mig innan någon hittar mig. Men sen har jag börjat tänka om och tänka på det här som ett äventyr. Och att jag måste gå med på äventyret. Livet går ut väldigt mycket på uppbrott och förvandling. Och jag tycker det är fantastiskt att jag vid 60 års ålder fortfarande får förvandla mig till någon annan, någon ny. Och se vart det kommer. Att jag inte har en rak sträcka rakt in i målgården som är döden. Utan att jag nu inte ens ser första kurvan. Och jag tycker det är läskigt, men jag tror också att jag har rastställen på vägen som ska bli väldigt häftiga. Men om du hade kunnat valt att påverka den förvandlingen som du säger, hade du valt att göra det? Jag hade aldrig trott att det skulle hända. Det tror jag fortfarande inte. Och jag är inte säker på att det händer. Saken är också, som jag sa, alltså Mark och jag fick ju inte... när vi blev ihop 86 fanns det inga sätt för oss att reglera vår relation. Så vi var tvungna att rita vår egen karta. Vi var tvungna att själva förstå vad är villkoren för vår relation. Och nu, nästan 40 år senare, så har vi sagt till varandra, fuck it, vi har fortfarande rätt att rita vår egen karta. Och vi har fortfarande rätt att bestämma på vilka villkor är vi ihop. Så vi har ju sagt att vi har separerat, men vi ska inte skilja oss. Och jag tror vi har bestämt att vi hör ihop alldeles oavsett. Jag menar, för vi var bara barn när vi blev ihop. Vi har nycklar till varandras liv, till varandras rum. Vi har barnen ihop, allt möjligt. Så att vi har nog bestämt att vi ska fortsätta vara gifta. Men nu ska vi fundera ut vad vi menar att vårt äktenskap är idag. Och det ska ni enbart faktiskt skita i. Nej, ja, det ska vi definitivt göra. Jag vill bara försöka förstå. Nej, men det är mycket vi och vårt. Är det svårt att gå separerade vägar?
Ja, fast vi går kanske inte separerade vägen. Vi går bara en oväntat krokig omväg nu som vi inte hade väntat oss. Men den är ganska spännande. Inte utan smärta, dock. Men spännande. Vad tror du om framtiden då? Ja, det vet jag inte. Jag har ju inte. Alltså, förut kunde jag se en ganska tydlig framtid framför mig. Nu kan jag inte se någonting och det är spännande. Men jag vet dock att man får inte leva om sitt liv. Det är det som är själva grejen. Och jag tror att den här föreställningen jag gör nu på Intiman kommer vara väldigt rolig. Jag har faktiskt fått Johan Glans och han ska typ regissera mig. Och det är också något helt nytt. Jag har aldrig någonsin fått hjälp förut med att göra föreställningar. Men varför har du tagit in regissör nu? Du har därför gjort att jag, det här massa därför att jag vill förut. Göra allt på ett annat sätt nu. Hör du ihop med det här andra vägen? Allt har att göra med allt. Eller ska jag skita i det också? Nej, det är verkligen inte. Jag menar inte elakt när jag sa det. Nej, jag menar bara att vi måste få lite det. Tid på ja. Oss. Nej, men jag frågade Johan. Och Johan glansar ja, och jag blir jätteglad. Och då inser jag att det här blir nog ganska rolig, den här föreställningen. För Johan är ju roligast i Sverige. Och så blir den som vanligt när jag gör föreställningar, så blir det en hel del smärta och en hel del liksom, funderingar kring tillvaron till livet. Att den heter vad den heter. Ett citat från Torkade tårar. Absolut. Och det är ju, när jag var ung så dog mina vänner AIDS, de tog livet av sig. Och vi var ju verkligen tvungna att hitta ett sätt att relatera till vad är ett liv värt? Vilka liv är det som inte ska räknas? Och det vi förstod då var ju att allt liv räknas. Hur långt eller kort ditt liv än blir så är det ett fullt liv. Och det är vad du har. Och att därför får vi försöka leva ett liv värt att dö för. Och det har jag verkligen gjort. Och jag tänker också nu under coviden när väldigt många var tvungna att liksom ta avsked från sina nära och kära på ett sätt som de inte trodde de skulle behöva. Men också på ett sätt de inte trodde de skulle behöva. Ofta fick de inte ens vara i närheten och fick inte träffa. Det blev svårt att träffas. Och så där måste vi förstå att varje liv är ett fullt liv och att allt liv räknas. Och så jag tänker som 60-åring går jag nog in i den här Intiman med lika mycket skratt med, tror jag, en både större liksom lite ödmjukhet för att jag inte riktigt greppar det här livet. Men jag tycker det är vidunderligt att få finnas till. På riktigt, så det börjar inifrån dig, Jonas, för jag sitter och tänker så här, du återkommer ju ofta till just det här att vi inte får leva om vårt liv och att värdera livet i Queen of Fucking Everything, Mitt enda liv, det stora grandfinal där. Men jag tänker så här, jag och publiken, är det vi som inte riktigt har förstått det här med att vi måste stanna upp och värdera livet? Eller bottnar det i dig? Är det du som har existentiella liksom, kval? Nej, jag tror att det där bottnar i oss. Jag tror att det där finns hos alla en idé om hur liksom, vi har ett enda liv, hur lever jag det? Hur lever jag ett liv värt att dö för? Och jag har ju kommit fram till att det finns en text i föreställningen som börjar med att jag var ute på en... har du hört det här uttrycket om ett träd faller i skogen och ingen är där och hör det? Har det då kommit något ljud? Det är från 1500-1600-talet. Ja. Det är en gammal filosofisk fråga. Och jag var ute och gick en lång promenad och sätter halva promenaden in sig att jag hade glömt min mobiltelefon. Och i mobiltelefonen har jag min stegräknare. Och jag blev väldigt förtvivlad för att jag hade ingen som räknade mina steg. För om man går på en promenad och ingen räknar en steg, har man ens gått? Då gills inte. Nej, eller hur? Och det fick mig igång. Så jag skrev till lång monolog i föreställningen som handlar om just vilka steg räknas. Och kom fram till så småningom att alla steg räknas. Och att det är... Men det är ju viktigt att fortsätta gå, eller hur? Man måste fortsätta gå om man vill komma framåt. Ja. Men som du nämnde att du fyller 60 nu. Mm. Och med den här föreställningen... Kan man inte tro? Nej, det kan så man definitivt är. Inte tro. Men jag vill bara ändå återkoppla till Mark där. Ni har ändå levt ett liv ihop. Vi lever ett liv ihop. Ni lever ett liv ihop, precis. Det måste kännas väldigt känslosamt. Och lite kanske konstigt att gå in i den delen som du nu då tar varje steg. Med eller utan stegräknare. Att inte göra det på samma sätt som ni har gjort tidigare. Nej, fast det är också en... Klart det finns en sorg i det och det. Men det finns en... Sorgen och glädjen går hand i hand. Och så ska det vara. Det var Tomet artikeln som skrev att det är mörkret som ger glädjen djup. Nej, det var det som sa. Det var någonting sånt. Det är många citat här nu, Jonas. Ja. Och jag tänker att det är...
Alltså jag är väldigt kristen av mig, så jag predikar ju faktiskt i en kyrka som heter Manskyrkan varje söndag kväll vid 18. Ja, vad ger det dig? Ja, fantastiskt det mycket. Komma in det, på, det är en del av mitt uppsökande. Men då sa jag det, och jag pratar mycket om, för Bibeln handlar väldigt mycket om uppbrott och förvandling och om att våga, du vet, resa dig upp och påbörja ett uttåg från slaveri till befrielse, liksom, på, våga någonting nytt. Och jag sa till dem här om dagen, för de söndrar sen, att har ni tänkt på den mänskliga paradoxen? Att jag står här varje vecka och predikar om att vi ska våga på uppbrottet. Vi ska våga börja någonting nytt. Glöm det som förut var, se nu. Gör jag någonting nytt, jag skapar nya vägar i öknen, säger Gud. Har ni tänkt på att jag kommer varje vecka hit och säger att vi ska göra uppbrott och börja någonting nytt? Och jag gör det på samma plats, söndag efter söndag, vecka efter vecka och år efter år. Och så är det ju. Och jag tänker att om jag nu får citera ytterligare, Mark har någon gång liknat livet för att man går, att han går på botten av en sjö och så kommer upp på andra sidan där så Gud med en frottéhandduk och säger, nej men du, det var väl inte så farligt det här livet? Och Mark svarar, jo, det var ganska farligt, men det var också väldigt roligt. Och jag tänker nog att det är så det är. Att det är det här som jag, den idé jag är i nu hade jag inte kunnat välja. Men när det väl är här så måste jag se det som en, tänker jag, en sorts gåva. En sorts nåd att jag tillåts ett nytt äventyr. Kommer du våga blicka ut med och över utan mark? Och där tänker jag också, men där tänker jag också tidigare. Att den här föreställningen tänker jag ska vara, jag vet inte om du har sett annonsen, men det är ganska allvarlig, Jonas. Vi pratar lite om den vemodig. Bilden, den är väldigt fin. Den är jättefin. Ja, det är mycket i den blicken. Ja, ja, och den är mer ömsint och kärleksfull. Jag tänker vid 60 tror jag är där. Jag tror att jag har en stor förståelse av hur tufft livet kan vara. Ja. Och jag tror att om man går och ser den här föreställningen, man kommer skratta väldigt mycket, för det är ju jag. Men jag tror att man kommer bli oändligt varm i kroppen av föreställningen. Och jag har gjort lite provföreställningar. Och det är faktiskt första gången någonsin jag fått stående versioner mitt i en text. Att det har liksom berört något så djupt i folk om hur man liksom lever sitt liv och hur man försöker stappla sig fram. Vad gör du med dig då för den responsen? Som är det måste ju vara... Jag tänker att jag är något på spåren. Ja. Jag tänker att jag är på någonting på spåret som jag tror folk kanske behöver höra. Mm. Och som jag kanske själv behöver ta reda på och få säga. När jag tittade på den, Jonas, så såg jag en ganska skör blick också. Mm. Det tycker jag är vackert. Kan du känna igen dig i den? Jag tänker också att jag vågar vara skörare med åren. Mm. Jag vågar vara mer sårbar. Och när man är det så gör det också ont ibland. Och jag tänker att de sista månaderna av mitt liv har varit en enda lektion i ödmjukhet. För det har varit rätt många smällar de sista månaderna. Men jag tänker att jag är inte ensam med det. Ett steg i taget och varje steg räknas. Mm. Underbart att sitta och prata med dig, Jonas. Premiär 21 september. Ja, spela fram till 9 december på Intiman. Om folk vill se det kanske vi fortsätter. Det tror jag definitivt att folk kommer vilja. Och så har jag Johan Glans också. Jag tycker han är mycket rungare. Jag tycker han är så mycket rungare. Så jag tänker att jag måste säga honom flera gånger. Jag tror att du fick med allt där. Ja. Tack snälla, Jonas, för pratstunden. Tack så mycket. Alltid lika härligt att ha det här.